Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen och det här är Batman Arkham Asylum. Tycker du om Batman, glöm inte tumma upp det här klippet så ska vi leta reda på den här gamla professorn. Ah, man kan göra så med den här, vad trevligt. Och så riktigt då, lille Batsy boy. Så det bara smacka dit. Så, rock och rulle då. Skita bra. Sorry boss, took a little longer to find him than you figured it would. Nej, sorry. Smack. Har de börjat sminka sig nu? Why are we the ones trying to open it? This ain't even... Inte ta vapen, det är illa. Is he okay? Is he okay? Ah! Schmackadack! Hörru! Nej, inte kasta saker! Det kan du glömma, sa du. Huah! Är vi nöjda nu? Nej, du var inte nöjd. RR. Nej, det är ju den. Den. Ja, hörru! Wow, vart kom du ifrån? Lille vän! Schmack! Kolla, jo, de har sminkat sig, de trattarna alltså. Ja, ja, let's go. Nu blir jag så här. Så. Hopp! Grabba! Så vad var det som gav det away? The big green glowing question mark? Digging deeper into Dr. Young. According to her bank records, there've been multiple payments starting last April until 2 months ago. Then nothing. The payments came from a company owned by a Mr. Jack White. Joker. One of Joker's oldest aliases. So, Joker pays Dr. Young to create his army, and then all of a sudden he stops. Doesn't make any sense. Nej, det är för det är Joker. He never make any sense. Uppgradera special. Jag hälsar, tack. Thank you. Här har vi lite sånt här också. Sprit. Pepsi, Pepsi. Vad var det man gjorde den då? Jag har glömt helt och hållet. Nu ska vi se. Detonate, RB. Oj, fel. RB, då måste jag tänka. Är det den? Bom, chakalak. Thank you. Can you hear that, detective? It's the sound of me clapping at your success. Oh, you can't? That's because an idiot would have found that trophy. Open the door. Hello, I'm Batman. Tung, tung, tung. Okej. Okay. Mycket gammalt. Gud vad mycket frågetecken du hörde. Hey, that's weird. The payments to Dr. Young's account didn't stop exactly. They were declined. Dr. Young put a block on her account. Sounds like she had a change of heart. She tried to block the payments. Joker doesn't like it when his partners try to back out. So he decided to get himself back to Arkham. Du behöver inte hålla dig örat varje gång. Det är bara man ska tala exactly. Själv, tänker jag. This area is falling apart. It's not safe to use the grapple. I need to climb up the old-fashioned way. Det säger de. Okej. Vilka aus. Hopp. I've hacked into her email accounts. Two mails stand out. The first is a resignation letter dated last week. Sounds like she was trying to get away. And the second? A message from Joker. Well, Jack White. It's a long thread. She's begging to stop the experiment. Says it's too dangerous. He's not listening.
random threats to her family, a couple of bad jokes, a picture of a dead baby, and a threat. Oi. Go on. He says, I'm coming for you, I want what I paid for, and then a joke about wheelchairs, lovely, and the drawing of some kind of donkey. No mystery why she's so scared. I'm coming up to the surface. Vi antar att det här ser inte säkert ut. Okej, det gick bra. Jag har inte dött på väldigt länge. Jag bara undrar när sker det. Thank you. Or may I say, a blind bat? Oh, hepp. Okay. Coming for you, Joker. Dina gamla tänder. Han gått här helt själv, Jokern, och tryckt ut alla de där tänderna. Det är där man undrar. Jag antar att Croc kommer snart. Oh. Hej, hej. My God. Hello. My name is Dr. Gretchen Wisler. Do you understand me? Yeah, I hear you, bitch. So when's dinner? I'm getting hungry. Varför gör jag sådär? Varför gör jag sådär så här? Jag trycker på fel knapp! Sluta med det! Boom, shakalakadakado. En annan spindel fick sätta livet till. It's okay. Dung du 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 du. Hopp. Det var väldigt liksom bara gå gå gå. Måste vara en del av gamla fängelset det här. I can do it. I can't. Säg inte att vi är tillbaks. Nej, men skämtar du med mig? På riktigt. Bara för jag är korkad så ska jag straffas för det jättehårt. Jag kom ut här igen ju. Eller? Var det inte här jag gick in? Nu blir jag så här what the track. Och där hittar vi bandet. Vart villar jag bort mig, undrar jag. Så gick jag upp här. Jaha. Jag villar bort mig på något jädra udda vänster, alltså. Ding dong! Joker again! Don't worry about the bat! I put a few surprises along the way if you decide to turn up and spoil the fun. Oh, and if you hear a shot in the dark, don't worry! Sniper! Oh. Who am I kidding? You don't have any! Snipers? Looks like the Blackgate thugs have access to the armory. Det säger du. Kan man skjuta med den här? Det är frågan. Nej. Ut den där snipertratten. Tyst på det, Bosse. Shish, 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 shish. Så ja, tack. Ba-dum-ba-dum. Surprise, my truckers. Hi. You hit like a girl. Let's finish this. Så var man gjorde med det. Haha!
Schmack, jag var där. Och så skrev också att man kan byta. Vi ska se, kan vi. Vi har en ny checkpoint. Ska vi se, hahaha, intense treatment Arkham East, var ska vi nu då? Vi ska igenom här. Byta Bat-kostym kan man göra. Hallå så. Men hallå, Batty. Det borde vara en checkpoint, va? Hej. Så blev jag slagen där. Nej, jag tycker jag counterar det där ju. Nej, inte sparkas. Stygg skurk. Är jag så dålig alltså? Schmack rätt i bröstkorgen på det. Säger han då. Alla klara, tack. Jajamensan, fattas bara. Hej, how's it hanging? När vet man att det är en checkpoint då? Det vet inte jag. Kan vi ha game options? Nej. Jag vill ändå kolla på det. Vi gör så här då. Quit. Yes. Eventuellt får vi köra om lite till. Nu ska vi se. Options. Nej. Det här är ju bara dräkter, alltså inte dräkter. Character trophies. Bane. Batman. Jag kommer inte ihåg hur man gör. Inte på DLCs. Tryck back här då. Nej. Hur gör jag, gott folk? Berätta för mig. Bla bla bla. Och så är det massa stormgubbarna. Jag kommer inte ihåg vad jag gör. Inte alls faktiskt. Wait. Borde vara jätteenkelt, tycker man. Här har jag haft sitt häng i killarna. Okej, okay, perfekt. Och det är inget här. Och det är inget här. Wayne Tech. Här är ju bara uppgraderingarna. Och där är bios. Ja, ni får jättegärna berätta, gott folk. Bosse. Det är två stycken där borta. Gud vad blurred det är alltså. Där är vi två. Hello again boys, it's me. Där är Please remember to take good care of all our hostages. They're no good to us dead. However, a bruise here or a cut there won't go miss. Hej, hej. Hej då. Vilken mansion ändå. Okej. Batman. Hallå så här. Snälla han ändå som hänger upp dem så där.
Jokern och du och dina gamla... Gå till tandläkaren. Rätt. Any available psychos, killers, maimers and murderers that are not yet in the old... Well, look who it is. Hello. Yeah, big bad Batman. Come on, tough guy. Come and get us. Oh, look at him. Stuck out there. Ain't you got a cat to rescue from a tree or something? That's right. Taxi, jag trattar. Go on, get lost. We're in control. Joker will finish you off. Vi hittar en annan väg in då. Han öppnar dörrar väldigt dramatiskt. Kan det vara så här kanske? Hoppa! Come on, Batsy boy! Aha! Dung, dung, dung! Gott folk, vad tyckte ni om detta? Lämna gärna en tumme upp om ni tycker om Batman. Glöm inte att lämna en kommentar hur fick sig andra direkter. Och prenumerera om ni inte redan gör det, så ses vi imorgon i en helt annat. Hej då!